som har precis varit förbi och så jag ska precis som alla andra youtubare göra en vad jag har fått i julklapp 2014. Utan att jag ska ha något långt intro så bara kör vi igång. Vi kan väl börja med det klassiska som jag tycker personligen borde ha varit årets julklapp istället för den här klockan var det nu var. Så jag fick precis som alla andra en selfie stick. Alltså ja, jag är inte ens förvånad. Alltså mina föräldrar hade inte pratat någonting om att jag skulle få en, men jag hade det på känn ändå, of course. Because it's a selfie stick and they think I take a lot of selfies. Ska vi ta den? Låt mig veta i kommentarerna där nere om ni också fick en selfie stick. Ja, nästa grej är ja, en sminkborttagning från Nivea och det fick jag bara för att jag behövde en sminkborttagning. Så det var jättebra. Så fick jag några rosa söta muffinsformar. Jag hoppas julklapparna är i fokus just nu för jag kommer väldigt långt bort, jag når inte. Så hoppas. Och så fick jag en skål som det stod grädde, sommar och jordgubbar på så här runt om. Jag menar jättegullig och hade jordgubbar i. Och sen fick jag ett ljus från Woodwick. Och alltså jag älskar de här ljusen, de luktar jättegott allihopa. Och det här är doften Marionberry och jag har redan bränt den lite. För jag var tvungen att lukta på den. Känner hur lukten har varit hem. Och dessutom så har jag hört att de här, vad heter det? Det som är där som man bränner. Att det så sprakar när det är tänt. Och det gör det verkligen. Det är sjukt. Det låter som en öppen brasa. Det är jättemysigt. Fast jag, alltså, jag hade på det igår kväll. Åh gud. Alltså ska jag alltid tappa saker. Jag hade på det igår kväll innan jag skulle sova. Och jag tyckte nästan sprakade lite för mycket. Det var ju typ tyst i mitt rum. Och så var det jättehögt ljud av ljuset. Nästa grej jag fick var en sån här bärbart batteri. I alla fall till mobilen. Och jag har redan haft en sån här. Men det är väldigt dåligt så nu fick jag ett bättre och det här håller batteriet jättebra så det är king. Kolla. Det är någon ficklampa. Så om jag ska ta selfies och så är det dåligt ljus kan jag bara ta den här om jag har med mig den och bara lysa på mig själv. Lol. Sen fick jag en foundation pensel. En sån som jag redan har tyvärr. Sen fick jag bara några små grejer från Kix eftersom mamma hade beställt någonting därifrån. Så då fick jag bara en prov på Vibra ljus i parfymen och jag älskar den parfymen, den luktar så gott. Så det var helt perfekt. Och sen fick jag en mascara från YSL. Och bara en sån här tester då. Och det var också asbra för jag, mina mascaror började torka ut och ta slut så det var jättebra. Sen så fick jag två stycken biokort på 100 kronor borde det vara. Och det är asbra för jag älskar att gå på bio. Kanske kan bjuda med någon. Sen fick jag detta. Det är ett kit med Alyssa Ashley parfymen i vanilj. Och då var det en parfym och body lotion. Jag älskar hur den här parfymen luktar. Den luktar jättegott. Så det var helt fabulous. Jag fick en mjukistress från Gina Tricot. Och så här ser överdelen ut. Och så måste jag komma med den då. Så den har som en krona där. Och sen så här har den en diamant på dragkedjan. Så det är fin och sen fick jag matchande byxor. Då måste jag ta med dem, vänta. Står och strippar i mitt fönster på mina grannar. Det är så bra. Så, alltså de ser likadana ut och så de går ut här nere som mina hållister byxor. Så de inte så är ihopdragna. Det tycker jag är bra. Fast man kan göra om man vill, men jag tyckte det är snyggast så. Och så har de också det här märket. Och den är jättemysig och jättemjuk och så är den jättesnygg faktiskt. Den här är lite genomskinlig där bak så det var ju lite synd. Men då får man väl ha några täckande trosor. De sista julklapparna jag fick var att jag fick ganska mycket pengar. Vad som ni vet, jag är jätte tacksam för allting. Och jag har jättesnälla föräldrar och jättesnälla släkt. Och I love them. I love you grandma and grandpa. And everyone else. Och sen, det bästa, nästa, alltså det är typ det bästa av allt. För jag ville ha det så himla mycket. Och är ni så här uppmärksamma så har ni redan märkt det. Men jag tänkte ta er till det sista i videon. Men jag ska visa er nu. Jag fick ett nytt objektiv! Och jag fick exakt objektiv som jag ville ha. Så det är ett 50mm objektiv. Jag har en bild på det här. Och alltså ser ni så fint det är. Jag kan lägga upp några bilder som jag tog från igår.
alltså ser ni? Det är helt stört. Kolla bakgrunden, den är så oskarp och jag är så skarp. Det är så fint. Kolla med typ, om vi ska ta på den där. Kolla så vackert. Jag är så kär i det här objektivet. Så nu ska jag göra jättesnygga videos och ta jättesnygga bilder. Så det är ett porträttobjektiv. Åh, vilken är spegeln. Och sen kan jag väl ändå nämna att jag hoppas att alla ni också haft en jättebra jul. Min var jättebra också. Trevligt, jag vet inte om jag är fokus nu, men skit i det. Och jag gör inte den här videon för att skryta, så jag behöver inte säga det egentligen, för det ska ni ha förstått, känner jag. Utan jag vill bara visa en foto julklapp, för det är så man gör. Ja, men jag hoppas ni har haft en jättebra jul som sagt, och så ses vi i min nästa video.